jag ska göra. Jag höll på mycket med sport, jobb, längdåkning och sådär. Jag försökte plugga rätt mycket, men jag tyckte väl inte... Det är väldigt intressanta saker. Du har startat ett digitalt produktionsbolag, kanske man kan säga. Men innan det har hamnat på Google. Men innan du går in på den resan så är jag också lite nyfiken på vem var du när du gick i gymnasiet? Ja, då gick jag på Björkenskolan. Det var jätteroligt. Varför gör jag det här med sina kompisar? Det är som du sa där, liksom, att jag gör hellre det här än att hålla på med en annan hobby nästan. Sen, det är intressant med så här, för att orka göra sådana här stora insatser och sådär, så måste man...